eltest med Porsche Macan diesel och som synes på filmbilderna så går det inte alls som det ska. Familjen låser mitt inne i banan trots alla hjälpsystem och låsningsfria bromsar. Bilen strävar rakt fram istället för att följa banan, undvika hindret. Ett beteende som är ytterst osäkert och väldigt oväntat 2014. Och vi undrar naturligtvis vad Porsches respons på det här blir, för vi har sett det på fler exemplar än detta.